om det kommer på film och allt så ska det ju vara rent. Sådär. Men jag mår inte så bra. Hallå! Moin! Välkommen till hemma hos Prillan och mina ledsna tulpaner. Jag vet inte vad som har hänt. Det är ju faktiskt gamlas dans i helgen. Och det här är alltså det som man har i gymnasiet när man går på tvåan, eller till skolan. Därför heter det gamlas dans. Tror jag. Alltså nu är du säkert, vadå, ska jag testa på att dansa? Nej. Jag är så uspel på att dansa så det får ni inte se på film. Däremot så ska jag alltså göra någonting som jag inte kan. Det har att göra med hår. Jag har ett ganska långt och tjockt hår. Jag har helst av allt pipo på huvudet. Annars så bryr jag mig inte alls om hur det ser ut. Han har alltid velat veta hur jag ser ut som Robert Wells. Så här ser Robert Wells ut. Lalalala. Min bästa kompis är frisör och hon säger också att jag inte är värd mitt hår. Jag borde ju inte ha ett så här fint tjockt hår när jag aldrig gör något med det. Men nu, jag ska alltså göra en gamlasdans frisyr. Festfrisyr, det här kan man också ha fast man inte ska på det gamlasdans. Kanske du bara ska på någon fin fest i helgen och undrar hur något hår du ska då fixa. Jag har kanske svaret. Jag har en sån här. Jag har använt den exakt en gång och det var för att jag skulle få någon sorts indelning här när jag ville ha flätor. Jag tror att det är funktionen den här har. Att den delar in liksom håret i delar. Åh, vad säger du på det? Åh, det är så skönt. Shit, det var inte det vi pratade om. Utan frisyrerna. Så nu tror jag att jag för första gången kan ha nytta av den här. Jag kommer alltså att kolla på en video där de visar hur jag ska göra den här frisyren. Men det ska alltså bli en sån här frisyr som täcker öronen. Och så kommer det att vara en liten krusidulla som jag kallar det. Här i nacken på något sätt. Och så kommer det vara en fläta här på sidan. Och sen kommer jag inte ihåg mer. Jo, sen ska jag tupera. Jag har aldrig tupera. I hela mitt liv. Men först av allt ska man alltså börja med att locka håret. Och jag har fått låna en lockton. Jag äger ju inte en endast hårsprayflaska. Jag har shampoo, balsam och tydligen den här som jag använt en gång. Plattom nu på grund av den här pannluggen. Och hårspännen köpte jag i morse. Det här blir spännande. Nu kör vi. Nu ska jag laga en så fin festfrisyr som möjligt. Hoppas att det här blir bra. Som sagt så kan jag ingenting med hår. Jag har ju aldrig några frisyrer. Jag börjar med att lite borsta det. Jag blir som Ronja Rövardotter där när jag borstar mitt hår. Så jag ska inte borsta det så våldsamt för jag vill inte ha så stort hår. Jag borstar helt och håller mitt hår varannan månad ungefär. Alltså en gång så klippte jag bort en rastar. Alltså fanns det två rastar. Ena fick vi bort med att borsta och den andra klippte vi bort. Så mycket sköter jag mitt hår. Så har jag fått låna locktång. Nu ska jag locka lite då. Det här hör inte till min expertis om vi säger så. Jag har ena sett en film. Men det är en tjej som alltså lockar sitt hår och så mitt i allt så lossnar halva håret. Hon bränner om det. Jag ska försöka att inte göra det så. Hur länge ska man nu vara där? Va? Det blev inte bra. Okej, jag tar det på mig. Kanske man måste räkna till 10. 1, 2. Det är så just det här, det tar så länge och det tar ont i axlarna. Tada! Det tar jag liksom bara så här rådligt. Mina hår är liksom i så här klimpar. Liksom. Okej, det här blir helt okej. Det här blir nog inte så jättebra. 200 grader. Herregud, jag glömde ju det här värmeskyddet. Det fick jag ju också låna. Shit! Fabian, förstör mitt hår. Det är när du säger att skydda håret. Det här har jag lärt mig. Jag tänkte glömma det. Okej, nu börjar det bli fjong i maskinen här. Svåraste är alltid att få liksom det bakom. Man ser ju inte. Man får ju absolut ändå inte glömma sitt bakhuvud. Nu tror jag att de börjar knacka igen där. Så här jämtack som blir snabbare. Jätteirriterande. Jag tror att någon har det trevligt. Kanske en här också. Det är inte så noga. Det ska ändå allt sen fast i en enda klunt. Det som jag nu ska göra, jag ska liksom lite söndra de här lockarna. Att en lock blir två eller tre. Och nu så ska jag dela in mitt hår. Nu ska vi se. Tada! Det är så jäkligt svårt att se att det blir rakt. Ser jag ju nu vad jag gör. Det här är alltså inte. Så här kommer det att komma en fläta. Och så ska man lämna lite här. Är det här rakt? Så! Det här ska sparas till sist. Och det här ska flätas. Och nu kanske ni undrar att hur kan Pernilla vara så bra på franska flätor? No, det är för att jag spelar handboll och då har man liksom franska flätor alltid. Så det liksom handlar jag. Så tre delar. Då börjar man bara fläta.
Och nu gör man bara en vanlig flare. Det går ganska bra. Men det man kan göra är att man liksom kan lite så göra den här flaren liksom större. Tada! Det blev kanske inte så bra. Det duger. Det som händer nu är att vi ska tupera håret. Jag har aldrig tuperat mitt hår. Vi ska ta lite delar alltså här. Ska jag ta härifrån liksom? Ja. Kanske kan du börja lite med här. Nej, jag ser ingenting. Nu blir det ju rastan. Åh, min arm. Jag kanske har för mycket hår. Nu är det säkert någon tuperingsmagister där ute som skrattar och kissar ner sig. Okej, det här är det sista tuperingslaget, jag orkar inte mer. Är det här nu rätt? Ser det bra ut? Okej, det är lite svårt att se nu hur det ser ut. Jag tror att det är helt okej. Så det här är nu tuperat. Nu är det volym här. Vad händer någonting? Det här är ju volym. Man kan lite fixa det så här. Ja, det här ser ut som ett fågelbo. Sådär. Nu blir det här en liten svans. Det ska man lägga fast här. Ovanför. Med ett spänne. Så här. Tror jag. Sen. Här ska liksom sen allt annat också. Den här delen. Ska man lite twista. Kanske så här. Och det ska hit in i den här kasan på något sätt. Jag kan faktiskt använda ett av de här spännena som redan är här. För grejen är alltså den att jag har inte så många spännen. Nu har jag bara 4 kvar. Så jag får lite använda spännen som redan är använda. Tar jag nu en till klön. Så där ska vi se om vi hittar ett spänne. Ja visst, det hittar jag där. Det är kreativt, det är hårkonst. Oj. Och det här kommer ju att synas ganska bra. Så jag vill ju att den här ser kiva ut. Och jag tror att den ser ganska kiva ut. Lite osäker. Det ser vi ut så här nu. Och det här alltså skulle ju speciellt då vara en frisyr där öronen inte skulle synas. Och det syns de ju inte nu. Och nu som vi ser så har jag satt fast så gott som allting. Så det som man nu ska göra är då att man sätter in den här aj, det kliar lite. Ett spänne kvar. Det här är inte så bra, det här är lite löst. Så det är inte så mycket effekt i det här, men det får ni duga. Den ska vi nu då hit också. Sista då! Jag ska lämna lite lockar som hänger. Sådå, och in hit i maskan. Det är lite problematiskt det att jag inte ser nu hur det här ser ut här bakom. Nu är jag färdig! Det här är min gammalsdans-look. Jag har min första frisyr någonsin. Om man vill så kan man lägga blommor här i flätan. Man kan ta en tulpan om man har. Här är en. Så kan man bara träda in den här i flätan. Och hopp. Tada! Färdig för fest då! Oj, om jag skulle ha ett spänne nu ännu över här så skulle jag ju förstås sätta det spänne. No, man måste ha 8 spännen om man har så här långt hår som jag. Nu hade jag liksom 8 stycken varav en var som en halvslös lapp, ni vet. Okej, man behöver inte ha en blomma. Jag tänkte att det skulle vara. Man ska liksom ha tålamod och the gears. Sen är jag ganska nöjd nog med resultatet. Jag är lite osäker om den här volymen blev tillräckligt volymig. Klockan gick helt okej. Här är det lite löst. Man skulle nog behöva hår. Om jag skulle få dansa lite shottis på gammalsdansen så skulle det nog kanske inte hålla. Jaha, nu ska jag ge poäng för det här test. Nej, alltså det är inte roligt att fixa hår. Alltså det är lite tungt för när man hela tiden måste ha händerna så här. Hög belastning på axlarna. Inte det riktigt min grej. Inte vet jag om det blev så snyggt heller. Jag har ju inte sett hur det ser ut där bakom. Den här ovetande känslan är ju lite oroväckande faktiskt. Jag ger det här testet nu i alla fall 3 pillor av 5. 3 av 5. Framifrån är jag ju ganska snygg. Att är det baksidan som räknas? Är det insidan? Vad är det som gäller på gammalsdans? Nu är det väl det yttre som gäller då. Annars skulle man väl inte göra någon frisyr alls. Nu blir det här lite filosofiskt. Men det är skönt också att filosofera lite och fundera på livet. Att då tycker jag liksom att det alltid borde vara så att insidan räknas. Om insidan också skulle räknas skulle det här testet få 1 prilla till 4 prillor av 5. För jag är inte sådär superivrig på insidan. Jag är så ganska ivrig. Ja! Nu är det bara att söka upp en cavaliero, fara iväg. Kommentera gärna här under.
Oj, förlåt. Ni tycker nog inte alls om mig. Vad du vill att jag ska testa nästa gång. Vi ses igen. Hej då!